Hej pappa. Var har du varit nu ställe, Sigvard lille? Jag har varit ute och fiskat räkor till helgens smörgåstårta. Men det är inte säkert jag är hemma till helgen så jag kan smaka på den goda tårta, Sigvard lille. Har det hänt något, pappa? Ja, det kan man säga, lille gubben. Har du fått en tamp i propellern? Kom min son, sätt dig här med mig. Jag har något att säga dig. Du får lova att vara en riktig man som bara vi öbor kan. Fabrikör, han har sålt salterut. Aldrig mer får jag gå dit. Men i Skärhamn finns kurser för starka män, så jag måste dit, min vän. Men då måste du ta färja härifrån. Jag har och spioner och troligtvis grislig björn. Finns det björn på kör? Ja, jag tror det. Arre min ge. Gossinen, tänk på de stora män som har gjort historien. Vilka då? De som trotsade djungel och glaciär. Därför är vi där vi är. Men det finns ju ingen glaciär på Åstol. Vidare måste vi karar gå. Ja, min pojk, det är bara så. Men du ska veta om att när färja går, blott du mina tankar får. Men du har ju inte klippkort eller nåt. Varje kar får bära bördan som han får. Nej, snälla pappa, flytta inte in till kör. Där finns elake basiller, malaria. Och inte dit in i mörn. Men jag måste ju åka, min gosse. Men jag vill inte att du åker, pappa. Uppför dig nu som en riktig karl från öarna gör, Sigvard lille. Men du kan väl stanna. Ta du hand om mor din och systrarna och bröderna. Ja. Jag får låta hand om skiten då, pappa.